外站当通门。Take on film. We're at top on the list, dear. You? It's like piece of wood you're here from. Allir stóru stöðnirinn Allir þetta pitti ég til list. Jæja, og þetta sem standi á hína sjöin. Thank you.
grabbar ut taskarna så jag smildrar allt sånt där. Oj, nåt har jag gjort han. Jag är bästa säkrammar, det lugnar mig. Kör upp mig. Varså, låg du ut att du är blåvända någon? Hej? Jag hörs, vad säger du? Vad säger han? Nej, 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 nej. Nej, du ska pynta borrmaskinen nu igen. Du kan ha borrmaskinen uppe. Ja, det hadde gjort han. Han ikke filmer. Kom nu!
headband up in the air. I gotta go send for the green man now, watch. Stian, kan du få han? Nei, ikke at her. Jeg liker henne med en angstæs rødt noen. Marstall, sikra den grønne. Sikra, sier jeg.